이날 비디오 소티비아라 셀러브리티 라 I den här videon så tänkte vi göra Celebrity Challenge, vilket är, om ni inte vet vad det är, så har jag skrivit lappar som ligger där i Lovisas sätta burk och Lovisa har skrivit lappar här. Och då ska jag ta en av Lovisas lappar och sätta i min panna och så ska hon förklara, eller typ vad den personen som står på lappen, och så ska jag gissa den där. Gissa rätt så får jag 2 poäng och hon får 1 poäng för bra beskrivning. Vi kör, och man har bara 1 minut på sig på varje lapp. Börja. Nej, 1, 2, 3. Okej, gud, jag vet inte hur man kan vara. Jag tänker bara förklara lite. Okej, rappat håret för att jag vill vara lite inte som alla andra. Så jag rakar av mig håret och så... Vad? Som jag rakar av sig håret. Och så nu blev jag flintskallig som växte ut och så fick jag lite barn och så... Va? Ja, här bor jag. Här bor jag i USA och det är jättetrevligt och jag har några barn och det var den här som jag trodde att jag inte kunde, för Lovisa kan inga känslor. Vem rakade av sig håret? Jag är lite blond, jag sjunger lite, jag är lite... Ja, sure. Bianca? Nej, hon har inte heller rakat sig. Men för mig nästan. Beyoncé? Kan jag få nynna? Ja. Okej, tiden är ute, får jag kolla nu? Britney Spears! Jaha! Hon har ju rakat av sig håret. Alla vet att hon har rakat av sig håret, seriöst. Men du kunde väl sagt att hon var konstig. Timer är klar, for the record. Okej, 0 poäng till båda. Ja, och så sen var det criminal som jag nynnade på. Är det mamma, I love when a criminal... Okej, okay. Nu så ska jag ta en lapp. Du får trycka på start. Mm. Jag ska starta en lapp. 3, 2, 1. Ta upp den i pannan nu då. Är du upp ner? Nej, okej. Ja, men det är jätteroligt att prata så här. Det känns typ som att det är typ Marie Månsson, men jag inte så. Ja, jag tycker det är jättekul. Vagina. Du kan inte göra så här. Ja, det tyckte jag var lite konstigt att hon pratade. Kan du förklara? Jag har... varit med den. ja, men det tycker jag är jättekul. Jag pratar så här. Nu tar jag alla. Nu har jag 2 poäng och hon har 1. Nu tar jag alla. Jag klarar färger, tjej. Jag är jättegullig. Vad är det hon sa? Jag vet inte hur den här personen pratar. Vad fan heter hon? Bengt. Doris typ. Doris? Ja, hon är sös hon. Fan heter hon? Ja, men lite... Hon har skägg. Ja, ska jag kanske klubba mig till giffel? Va? Ska du? Ska jag kanske klä ut mig till giffel? Giffel? Giffel. Anders Bagge? Ja. Yes! Jag är lite gullig och så skänket här. Men, måste... men vad heter hans hund? Doris? Bengan? Den heter Doris. Ester. Ester. Vi tar efter den nu. Mm. 3, 2, kör! Okej, starta. Men det är Sergeants. Ja! Here we go! Okej. Hej. Kissy? Ja.
Alltså, vet ni hur svårt det är att komma på? Det är såhär, om man bara kollar på en sån här video, då bara, ah, den och den och den och den. Men det är hur svårt det är som helst i verkligheten. Men ja, vi är... Eller vi tyckte det i alla fall, vi kanske suger i öron. Kör. Twerk. Jag bara säger det. Ja. Du bara. Jag bara, okej. Nej, men. Ja. Okej, då tar vi sista lappen. Undrar vilken vi ska ta. Nej, så. Mm, ett, två, tre. Kom igen då, girls! Är det Jonas Hallberg? Ja. Det var Jonas Hallberg igen. För liksom, båda vi älskar Jonas Hallberg. Han är skitgullig. Varför tog in Maria? Jag tänkte inte ens på Maria. Jag bara, nej, det är Jonas Hallberg all over. Maria. Ja, vi älskar Jonas Hallberg så... Varför har du blivit olika på tandpetare? Ja, på den här what is this challenge? Ja. Okej, då kör vi sista. Jag vet inte vilken det här. Okej, kan vi göra pausa? Okej. Vänta, chilla! Tyst. Kör! Alltså, jag har typ världens största vlogg. Är du kissig? Nej. Alltså, jag hatar näthat. Alltså, fast jag hatar alla. Vad finns det för blogg? Jag tycker det är jättejobbigt när folk håller på sådär. Jag pratade lite göteborgska också. Nu låter jag inte. Jag pratade lite göteborgska. Det blir mycket bättre. Jag gillar hästar. Men du är fräsch. Ja. Ja! Ja! Jag är bäst på det här. Det var bara att Louisa inte kan kändisar. Men det var så. Bara en. Britney Spears! Ja, men hon var med en poäng för att jag skulle få två. Helt ärligt, hon visste inte ens. Nej, det var med tre. Nej. Men fan visste jag att hon hade raka huvudet. Britney Spears raka sin frilla. Ja. Och du kunde den där låta, men du visste, nej. Är det hon som sjunger? Men nej, men Britney Spears raka sin frilla. Ja, men det var jättelänge sedan. Okej. Ja. Så det var allt för den här videon. Det där var det fulla som jag sa. I alla fall hoppas att ni gillar den. Så kan ni kommentera om ni vill. Om ni vill att vi ska göra fler videos. Together. Eller du ska göra det även om ni inte vill. Så. Ja, exakt. Så hoppas att ni gillar den här videon. Så hörs vi nästa. Puss.